I dagens andakt medverkar Inger Wetter med bibelläsning och bön. Torsten Lager med sång och musik. Temat är på domsöndagen Kristi återkomst. Välkommen! Dagens evangelietext är hämtat ifrån Matteus evangelium kapitel 25, vers 31-46. Rubriken på texten är Den slutliga domen. När människosonen kommer i sin härlighet tillsammans med alla sina änglar, då ska han sätta sig på sin härlighetstron. Alla folk ska samlas inför honom och han ska dela in människorna i två grupper, som när en herde skiljer fåren från getterna. Fåren ska han ställa på sin högra sida och getterna på sin vänstra. Sedan ska kungen säga till dem som står på hans högra sida: Kom alla ni som min fader har välsignat. Gå in i det rike som ända från världens skapelse har gjorts i ordning åt er. Jag var hungrig och ni gav mig mat. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var en främling och ni öppnade era hem för mig. Jag var naken och ni gav mig kläder. Jag var sjuk och ni tog hand om mig. Jag var i fångenskap, i fängelse och ni besökte mig. Då kommer de rättfärdiga och frågar: Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig mat? Eller törstig och gav dig något att dricka? När såg vi dig som främling och hjälpte dig? Eller naken och gav dig kläder? När såg vi dig sjuk eller i fängelse och besökte dig? Och kungen ska svara dem: Sannerligen säger jag er, när ni gjorde detta för någon av mina minsta bröder, då gjorde ni det för mig. Efter det ska kungen vända sig till dem som står på den vänstra sidan och säga: Gå bort från mig, alla ni som är förbannade. Gå bort till den eviga eld som har gjorts i ordning åt djävulen och hans änglar. Jag var hungrig, men ni gav mig ingen mat. Jag var törstig, men ni gav mig inget att dricka. Jag var främling, men ni gav mig inget husrum. Jag var naken, men ni gav mig inga kläder. Jag var sjuk och i fängelse, men ni besökte mig inte. Då kommer de också att fråga: Herre, har vi någonsin sett att du var hungrig eller törstig, eller att du var en främling, eller att du var naken och sjuk, eller i fängelse utan att vi hjälpte dig? Och kungen ska svara dem: Sannerligen säger jag er, vad ni inte gjorde för någon av mina minsta, det gjorde ni inte för mig. Och de ska gå bort till evigt straff, men det rättfärdiga till evigt liv. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Låt oss be. Evige Gud, som inte vill att någon människa går förlorad, vägled vårt hjärta och våra tankar med din ande, så att vi lever efter din vilja, med din rättvisa för ögonen, med din rättvisa dom för våra ögon, och sedan få vara hos dig för evigt, genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Thank you.
Det finns en väg till himmelen, en väg till Guds Jerusalem. Den vägen är den heliga tron på Jesus Krist, Guds egen son. Det finns en väg till Herrens bön, som Jesus själv, den strålar skön. Vad ingen sett, vad ingen hört, det har han in i tiden fört. Och vill du själv den vägen gå, så är hans ord att lita på. Men tvivla ej, allenas tro, det går en bro från tro till ro. Det finns en väg till himmelen, en väg till Guds Jerusalem. Den börjar här, den börjar nu, var än den går, den går till Gud.